Jo, mina damer og herrer, velkommen til et nytt og farligt avsnitt av absolutt ingenting. Og vi skal fortsette der vi slutter det med de her bad guysen i byen. Men jag är ju lite segliva råttjävel och jag vill fan klara den andra banan på normal i alla fall. Den där rundsak eller robotindustrin eller vad det fan var. Alltså det var helt korrupt. Fyra som bara kommer tillbaks från... de ska besegra det. Timesplitters 1 i alla fall till PlayStation 2. Ja, det kommer inte till GameCube, men jag har 2:an och 3:an. Oh, låt mig visa mig dem. Jo, Timesplitters 1 som sagt. Nu ska vi se. Vad i helvete? Apornas planet. Vem bryr sig om dem? Kobra? Nej. Scott Pilgrim. Ja, men det var inte det vi skulle visa. Nej, det såg ni inte. Helgonet. Ja, han är kul. Men det är inte det heller vi skulle... Oh shit! Svenska synden, fucker! Singstar. Resident Evil. Här! Timesplitters 2! Oj, till det GameCube. Vilket jäkla pris, måste jag säga. Men ja, det är en bra spel det. Precis som 3:an. Och fördelen till just GameCube är att man kan spela 4. Det kan man visserligen på PlayStation 2 med, men då får man köpa massa shit till. Och vem orkar med det? Men som sagt, nu är det ju fortsättningen på det här. Så man kan spela de andra 2 spelen. Hehehe. Ja, men vi kör igång. Som sagt, det är inte så mycket vi väntar på. Ska vi säga, oh, där säger man mig. Herregud, kula mitt skägg, som man inte säger. Kommer ni vän, hela vetet. No problem. Let's go. Nice.
Huh? Excellent decision. Thank you.
Hmm? Let's roll. Oh,
Roger, sir. I'm going in. Ready? Roger, sir. Oh.
Hang on. Yeah, give me 5. Okay, I'll do it. Thank you.
Mission data now online. Mission data now online. Thank you.
Oh,
Bye.